Vänster, höger, upp, ner. Sidoroder, höger och vänster. Den är luften. Oj, vad snabb. Se in. Oj, vad snabb. Oj. Stålar han då? Ja, så var det. Det var ingen... Det var ingen... Han sa inte till då? Nej, inte ett skit. Kändes det som du hade den långsamt då? Nu går jag ner. 30.99. Kommer fort då.